gör du? Aha, vårdar. Blocka två camps för Nature's Prophet också. Vi har lite av en nerf för det early game från. Det är gött. Sniper. Men han kan ju bara dö. Tror du att jag... Should be problem, alltså jag mötte han mid många gånger när jag kört Husker typ. Should be problem som man inte säger heller, vi har jävla pressure. Men jag menar, Burning Spear, alltså det är snuskigt när man bara får två i det, typ som jag har. Hoppningsvis kan jag ha played good också för en jävla gångskull med support, så jag kanske kan få det överleva. Jag att det stackar faktiskt. Träffar ju bättre, ju längre sitter det i själva damage over time och ju mer damage blir det, så man får in många i rad till. Ah, ja. Det är oftast en kill så här early game. Någon som köpte den? Ja. Kanske någon hade gjort det när jag har köpt den. Hej då, sniper. Ja, han är död. Det är lugnt så. Nej, ja, fan alltså. Jo då. Ja, ulten också. Ja, vi är lite så avundsjuk på en så jävla rolig spelare när det går hyfsat. Alltså, han ser att det är ju en så jävla sick. Oj, jag kommer det hjälpligt. Nej, lugnt. Ja, han dör också. Perfekt lane att möta två jävla squishies också. Ja, fuck it alltså. Ja. Nej, okej. Okay. Skojade väl lite i vågen. Eller? Brydde inte jag mig till. Nej, vad jävla noga jag var där alltså. Fick ingen. Ja, men det var ju dumt. Känner mig som dig nu alltså. Ja, vi skulle jag skulle inte stått där. Nature's Prophet var här också. Jag tänkte inte med. Vi kör med safe nu. Ja, han drog. Jävla noob. Sniper nu också, eller tror han ska vila? Nej, bra. Nej, han har vila. Vet aldrig. One can only hope. Ja, det är sant. Nu vet jag att du inte behöver mana, men jag köper fan mana boots ändå. Alltså. Skönt för dig själv, som fan. Ja, resten av laget kan tänkas behöva också, så många vet jag aldrig. Fan viktigare än den andra alltså. Faktiskt. Vad gör det? Den andra? Fucking okay. Silence. Han PK tillbaka. Ja. Gjorde han ju det? Ja. Där går det försök redan. Ja, vi gör det. Dra ulta. Ulta, ulta, ulta. Ja, kommer nu. Försök göra den hela grejen nu då. Snyggt, Kalle, fan vad snyggt. Köp såklart din helmet och dominate sen. Jag köper inte helmet och dominate, okej? Okay? Jag håller på att bygga braces, eller brace grejen, okay. Så jag räddar livet på mig.
Han är död, han vet bara inte om. Bra slow där, bra slow. Nu kommer det. Nu smäller det. Nu smäller det. Åh, vilken jävla tur han pushar ut mig. Nej, jag råkar inte klicka med appen. Fuck händer det här alltså. Lugnt för fan. Fucker alltså. Åh. Fan. Fuck me alltså. Jag backar jag. Oj, bra kombo det där alltså. För dem tänkte jag säga. Snyggt. Sniper, get sniper. Ja, ulta då, dumma jävla gubbe. Snyggt spelat, kallar det fan Asper. Nice, jag är förberedd på en ulti till alltså. Ora fan, jag hade ju skönt med low-coden också. Oh shit. Åh, han räddade mig igen från hans hela ut. Ser jag alltså. Det känns som att vi har det här. Ja. Det är gött. Jag har inte levlat min jävla ult än. Det känns så sjukt. Ja. Eller jag tycker de andra är bättre. Get him. Ja, vi har en allt. Försöker kunna rädda den igen. Help me! Fucker alltså. Jag tar ingenting med det, jag lovar alltså. Spår ner. Det är lugnt. Jag tar en sån här lite. Bloodseek, dra din slow så fort du ser. Jag drar fan in när jag ser. Åh, kan det komma? Vänta, jag har ultim på mig. Ja, snart, det kommer också. Jag försöker heal upp det, alltså. Vilken fight, det är så tror jag. Aj, jag ska precis dra på armlet. Så jag skiter i healar dig, använder barnen så inte kan dö när det väl blir det läget till. Eller slå. Det är dumt här. Jag gör det så mycket du kan dö av om du behövs. Yes, han förlovat. Han dör. Jag kör på ett. Men ja, fuck you då! Så jävla äcklig eller hoppet det. Alltså. Oh, det där var ju nice combo av dem alltså. Oh, I'm gonna need to shut that shit off soon alltså. Mm, man kan inte dö av den så att det är ju skönt. Ja. Jag har massa jävla grejer. Behöver du också bara... Oh, nej! Kom han då. Låt den jävla roppan komma så dör han. Vad lätt den kom. Du vet ju själv för fan. Dör jag lite. Va?
De dör ju fan om de kommer nära mig när jag har liv. Åh shit. Täcka den här jäveln. Jag tycker vi... pusha på. Buybackar den även att det är fan vad lätt han kommer upp en. Men buybackar? Nej, inte han tycker han dör in i den där Skyward Mage, men han hela tiden tillbaka. En low level vet. Ja, i och för sig. Fort. Jag skulle bara vilja göra en sak, men skit i det och kör på mig. I guess. Man har aldrig varit med om en split push. Det här är så jävla skön idé de har där. Ett torpetta kom ulti. Nej, det var på dig. Fy fan, eller på någon annan. Creep. Typ nu har ju du armet, den är bra så att typ den är fit. Men alltså det är bara bygga tank alltså, du hamnar så jävla bra damn för något. Tjena grabbar! Jävla seg med den gubben. Han har öj, vad säger man? Han har en... Ja, det är lugnt. Han måste stå still nu, topp. Nu kommer du. Nej, fan, han missade. Han precis, han missade klicken på armen.
coolt man kan så. Fucking help, here would be nice or something. Fan vad sugigt. Vilken jävla fail alltså. Okej, okay, let's go Ocean. Shit, de var fyra pre-made nu. Ser du det? Aha, där. Jävlar. Ändå fick de stryk med jävla. Ja, det betyder inte alltid att man... Ja, nej. Men det är ändå lite läskigt om i början man vet i alla fall. Så de får samma namn så det känns lite bra. Men de hade ju en smart plan där med Skywrath. Det var ju faktiskt smart. Ja, synd bara att de fick så mycket spör. Ja, precis.